Allihopa, det är Dogge här igen. Idag tänkte jag köra Snail Bob, nu kör vi. Wow! Ettan, jag är pro på den här. Så, det där gick ju bra. Nästa nivå. Ja. Det där blev bra det där. Ja, så, nu kör vi igen. Fort. Snail Bob, kör. Och förlåt ljudet i bakgrunden. Förlåt för det. Förlåt att det drar ett ljud i bakgrunden. Vänd om. Nu kör vi igen. Använd för att vända på Bob. Och så fattar jag den här. Så. Nej! Det där gick inte. Det gick. Tyvärr inte. Så det där gick. Bra. Det gör ganska bra faktiskt. Så men kör in Snail Bob nu. Kör in. Så. Kör in i mål nu. Nästa nivå. Så. Oj, gud vad fort det var. Så. Nästa nivå. Så. Va? Va? Så. Så. Kör in i mål. Så. Jag vet inte varför jag trycker på hans skala. Så mycket. Det vet jag inte. Så. Oj. Gud. Så. I mål. Yes, det gick. Nu kör vi igen. Nej! Där gick visst inte. Det där gick ju fort, men långsamt på slutet. Där gick visst inte. Så. Au, shit! Ja, det var nog allt för den här videon tror jag att förblir jag. Gilla, kommentera och prenumerera. Och prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det bra tills dess. Hejdå. Bop. Så. Kör.